Ja, där är man igen. Som gubben i lådan som bara vägrar ge sig. Och då kan man fundera på, vad är det jag hade tänkt att prata om idag som är så viktigt? Det är nästan det viktigaste. Det är nästan det viktigaste man kan prata om, tror jag. Just idag. Knapptryckarna är ett otroligt bra initiativ ifrån en väldig massa folk som är trötta på att vi har en regering och en riksdag som bestämmer allting. De har förväxlat ordet De har förväxlat ordet att de ska tjäna oss. Och då menar jag inte att de ska vara några slavar på något sätt och vis. Det är inte det det handlar om. Men vi har ju en riksdag av en orsak. De ska förenkla och förbättra för oss. Och regeringen ska ta besluten som ska förenkla och förbättra för oss. Nu känns det som att det är väldigt mycket som är på ett helt annat plan. Det har gått över alla gränser. Det är inte kul längre om man säger så. Och därför måste vi göra någonting. Vi måste göra någonting. Och det vi måste göra, det heter alltså knapptryckarna folkets röst. Det kanske är ett lite barnsligt namn, det här knapptryckarna, kan man tycka. Men det är det man är. Man trycker bara på en knapp. Man kan ju inte säga att det är direkt hjärnkirurger som sitter där inne. Då skulle man ju titulera dem det kanske. Nej, de är knapptryckare. De har en partibok i ena handen och de trycker på knappen med den andra handen. Om vi översätter det till religioner så skulle det bli väldigt läskigt att tänka så. Att man sitter med en bibel i ena handen, eller Koranen eller Toran i ena handen och trycker på knappen med den andra handen. Men nu är det så att de här politiska partierna har ju blivit som religioner. Ska vi leva med det? Det är det som är frågan. Ska vi leva med det? Nej, inte om ni frågar mig. Inte om ni frågar mig. Det är därför knapptryckarna finns till. Men nu är det så att nu är det ett skarpt läge. Och det är inte det att det är panik på något sätt och vis. Det är det absolut inte. Snarare tvärtom. Det går väldigt mycket bättre än vad jag trodde. Vi startar ju här i mars-april i år. Och vi är redan typ 20 000 som följer oss på Facebook. Och vi är runt 7 000 nu kanske på YouTube, va? Så att panik är det inte. Tvärtom. Men jag gillar att vara ute i god tid. Så vi måste vara ute i god tid. Vi får inte vänta till sista sekunden. För det sprider bara massor med osäkerhet. Och folk vet inte vad ska de rösta på egentligen. För jag förstår er som inte röstar på de små partierna. Jag förstår er. Jag har inte heller gjort det. Varför slänga bort sin röst på någonting som ändå inte går igenom? Så ser jag det. Men nu verkar det inte som att det finns något parti egentligen som är det minst dåliga. Jag skulle nog vilja säga att allihopa är rätt dåliga på sitt sätt. Till och med nykomlingen har ju visat en helt ny sida nu än vad de hade förut. En helt ny sida. Makt korrumperar. Så enkelt är det. Därför anser jag att vi måste ha någonting som heter folkets röst i riksdagen. Det vill säga knapptryckarna, direktdemokraterna, enhet. Alla de partierna som anser att vi ska ha folkomröstningar på alla de stora frågorna. Om vi kommer in i riksdagen med 4%, det är väldigt mycket folk, det är 260 000. Men 260 000 är inte så många om man tänker efter på hur många som är missnöjda i Sverige. Om alla som är missnöjda med det system vi har idag, med de politiska partierna, om alla de här 260 000, för det är många, många fler än det, men om 260 000 av dem, om man säger så, röstar på knapptryckarna, folkets röst, eller på folkets röst, det är ju ett upplägg som vi har nu som borde vara väldigt lätt att förstå. Vi försöker samla alla direktdemokratiska partier.
under en flagga. Och det är folkets röst. Går inte det, då kommer vi gå ut själva som knapptryckarna till valet. Men vi behöver ha in 1500 som skriver under ett papper på att de vill att knapptryckarna ska komma in och bli valbara. 1500 namnunderskrifter som skrivs i bläck på ett papper som man beställer från valmyndigheten och skickar sen till oss. Jag tänkte gå igenom stegen här nu för att göra det här till en väldigt, väldigt, väldigt informativ liten film. Innan jag gör det så tänkte jag peka på någonting. Där. Ser ni? Det bästa sättet att förutsäga framtiden är att skapa den. Det står det på min vägg där bakom. Jag har de tavlorna på min vägg bara för att jag vill hela tiden bli påmind om det. Det bästa sättet att förutsäga framtiden är att skapa den. Och det är det vi gör nu med knapptryckarna. Här är en annan. Intressera dig för din framtid. Du kommer att tillbringa resten av ditt liv där. Jag vet inte om det kan sägas bättre. Och förstår du inte det, då är det kört för dig. Det måste jag säga. Jag tror det. Då är det nog kört. Då ska du köpa en glass. Sätta dig i solen. Njuta av livet. Ta en öl. Köp en Expressen. Tro på allt det står där. Fortsätt ditt liv på det sättet. Jag kan inte säga på ett annat sätt. Om du är så förstörd så du inte förstår de här två grejerna, då är det över. Men bara för dig. Inte för oss andra. Inte för oss som vill ha en förbättring och en förändring och ett nytt system. Det handlar inte om att sätta in nya partier i riksdagen. Det handlar om att få in folkets röst i riksdagen. Att riksdagen består av folkets röst till slut. Att partierna inte ens finns där. Det är det som är folkets röst. Tro mig. Jag säger som gamla George Bush sa. We're gonna succeed. Så är det. Jag har ett talesätt till som jag tror enhet kommer gilla. Det är väl det här som är här då. Vem ska anpassa sig, jorden eller människan? Det är en bra fråga, va? Det känns inte som något parti vi har idag anpassar sig efter jorden. Jag tycker de anpassar sig efter vad vi vill ha. Eller vad vi blir påyvlade av en massa reklam att vi måste ha och behöver ha. Det är det vi tycker att vi måste ha. Vi måste inte ha så mycket egentligen. Lite mat och tak över huvudet. Det är egentligen allt vi behöver. Resten är bara surrogat för något annat, va? Och nu menar jag inte att vi ska ha så lite. Men det finns mycket saker vi gör helt i onödan. Det är riktigt, riktigt, riktigt onödigt det vi gör det mesta. Och när vi gör det så kastar vi bort vår tid och vi kastar bort naturen och resurserna och allting som finns där ute. Och förstör för djuren. De andra djuren på jorden, kan man säga. Så nu ska jag gå igenom då en väldigt enkel förklaring på vad knapptryckarna behöver av dig. Precis just du som tittar på det här just nu. Just det. Av dig. Så blir det. Så blir det. Vi behöver saker av dig. Vi kan inte göra om hela Sverige själva. Vi är liksom typ, ja, det börjar med mig. Lasse Jansson. Sen blev vi fyra till. Rita, Emil, Bosse, Jannica. Och sen blev vi ytterligare 50 stycken. Så vi är några stycken bakom det här. Men vi kan inte göra jobbet. Det är ni som måste göra jobbet. Och gör ni inte jobbet så kommer vi inte att kunna vara valbara den 11 september 2022. Och då är det för sent att sitta där och vara efterklok och känna att ja, men vadå, jag kunde, ja, men varför gjorde jag inte det? Varför, ja, vad hände nu då? Alltså, sluta.
Sluta att vara lat och helt värdelös för dina medmänniskor. Se till nu att du gör det jag ber dig om. Och jag ber dig, jag Ulf Bergstrand, ber dig, vem du nu är där ute som lyssnar på det här. Jag ber dig att du gör det här nu. Försvåra inte vårt arbete med att vi sitter här och bitar på naglarna och undra, vill vi verkligen ha en förändring? Vill verkligen folk ha sossar, moderater och allt vad det heter däremellan? Vill ni ha det här tjafset? Käbbel, käbbel, käbbel. Vill ni ha det? Med människor som inte är så smarta. För det är de inte. Det är inte många där ute som tycker att vi har en smart regering. Eller att det sitter smarta människor i riksdagen. Jag tror inte det är så många. Jag känner knappt någon faktiskt. Tänk efter ordentligt. Så nu är det upp till er. Nu är det upp till er att följa varenda ord jag säger nu. Varenda ord. Inte stänga av nu mitt i allt det här. Eller tänka att jag kan lyssna på sen och jag gör det någon annan dag. Ni gör det nu. Ni gör exakt det jag ber er om nu. Om ni vill ha en förändring. Vill ni inte ha en förändring så stänger ni av nu. Det finns en off-knapp. Stäng av nu Ulf Bergstrand. Han är bara jobbig. Gör det. Säg det. Det är okej för mig. Jag klarar mig. Jag har ett bra liv. Jag har aldrig varit anställd i stort sett hela mitt liv. Det handlar om några månader, kanske ett år maximalt. Jag har haft ett eget liv hela tiden och jag är skitnöjd med det jag har gjort. Jag är tacksam mot livet. Jag är tacksam att det finns massor med bra människor där ute som har gjort mitt liv fantastiskt. Jag har haft ett bra liv. Dör jag imorgon så dör jag glad. Så är det. Men jag skulle vilja göra en förändring i systemet för mina barns skull. Och för era barns skull. Era barn som jag inte ens känner. Jag har ingen aning om hur de ser ut. Det kanske är små busungar som bara pallar äpplen den här dagen på min gård. Vad vet jag. Men jag vill ändå att de ska ha ett liv framöver som är värt någonting. Jag menar, jag har haft ett fantastiskt liv. Jag fiskade när jag var liten. Ja, jättekul. Jag samlade frimärken när jag var liten. Jag hade ett akvarium hemma när jag var liten som jag skötte pedantiskt. Jag åkte utomlands. Jag har flyget. Och tåg. Träffat bra människor. Jag var full. Vilket jag inte är nu för tiden alls. För jag läste någonstans att man förgiftar hjärnan när man dricker sprit. Det är ju inte det att man tror liksom att man är full. Och det tycker man är jättekul. Och det tycker ju folk är skitkul fortfarande. Men det ni gör är att ni förgiftar er hjärna. Så att det är lite grann som att göra någonting annat som man stoppar i kroppen. Som inte kroppen kanske reagerar så positivt på. Så sprit är ju liksom också en väldigt dum grej att stoppa in i kroppen faktiskt. Det är ju så. Även om man tycker att det kan vara gott ibland. För det kan det vara. Pina colada är min favorit. Oj, oj, det är så gott. Men, i mindre mängd. Så nu kommer det allvarligt här. Nu gör ni precis vad jag säger. Om ni tycker att knapptryckarna är värda att komma in i riksdagen. Tycker ni inte det? Som sagt då, skit i det. Men, nu kommer det. Det finns en länk som ligger i texten. Längst ner i texten står det www.knapptryckarna.se tror jag. Ja, det står det. Det ska du göra. Det ska du göra i alla fall. Hoppas jag verkligen. Den texten som står där kan ni läsa först om ni tycker det är kul. Och så efter det så trycker ni på länken. Och då kommer ni direkt till hemsidan. Våra nya hemsida som inte är klar än. Så det finns många som har tankar på att det är lite stavfel. Det kan vara lite stavfel på syftningarna som det heter. Det kan det vara. Vi har dragit ut den här snabbt och ideellt. Ingen får pengar för någonting. Alla är bara ideellt. Det är bara ideellt arbete alltihop. Bara så ni förstår det. Ingen blir rik. Bra va? Då går ni in på knapptryckarna.se. Där inne så ser ni att det finns en meny högst upp. Och jag ska inte förklara nu allt som finns i den menyn för det är ganska onödigt. Det står ju där. Det är bara att trycka och se glad ut va? Men tänk på att det är stavfel och tänk på att det kan vara felsyftat och sådär lite här och var. Det kommer att ändras. Vi gör den bättre och bättre för varje dag. Den är bra idag men den är bättre imorgon om man säger så. På framsidan då står det. Vi är folkets röst. Vi tycker det är dags för en förändring i det svenska politiska systemet. Där vi, folket, ska få ha mer att säga till om. Eller typ allt faktiskt. Direktdemokrati är den sanna demokratin, står det där. Ja, det måste man väl säga. All makt utgår från folket. Det är det demokrati är. All makt utgår från folket.
Idag skulle jag säga att det inte är mycket makt som utgår från folket inte. Vissa utvalda människor har makten idag i Sverige och i världen. Det är ju pinsamt att bara tänka att vi har godkänt det, men så är det. Scrollar man längre ner på den sidan så står det så här: hjälp oss att registrera knapptryckarna och folkets röst innan 28 februari. Ja, det är så det är. Det är ingen stress, det är inte bråttom någonstans. Vi har samlat rätt mycket folk. Vi är i stort sett snart hälften av alla röster inne, inte röster men underskrifter inne. Snart hälften. Jag tror att 500-600 någonting nu. Någonstans av 1500. Så det är över en tredjedel, snart hälften. Men vi vill inte sitta här och fundera på, är allt jobb vi gör helt i onödan? För då kan vi ju lägga ner nu, eller hur? Om ni inte vill ha direktdemokrati i Sverige, alltså att ni ska bestämma, att ni ska ha någonting att säga till om. Maila oss, maila in för att knapptryckarna. Skriv det, det är det sämsta som har hänt att ni har kommit till världen. Ni är så jäkla dåliga. Vadå, ska vi bestämma? Det kan vi väl inte göra? Nej, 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 vi är idioter. Skriv så, skriv under med ditt namn sen. Det tycker jag, det är perfekt. Ska vi se här. Ja, under det där hjälp oss registrera knapptryckarna. Där har ni en grön ruta, under det är en röd. Den röda, då, där står det hur många namnunderskrifter vi har fått in. Vi har fått in 564. Vi behöver 936 till. Men eftersom vi är nu knapptryckarna Sverige, bara i den gruppen är det ju nästan, jag tror det är snart 10 000 personer där, va? Så bara om några stycken gör det jag ber om, så är vi ju klara. Vi är klara imorgon. För om ni skickar det här på brevlådan idag, då har vi det imorgon. Jag vill inte be er om det här, för jag tycker det, man sjunker för lågt då. Jag vill inte sjunka så lågt att jag ska be er att vara snälla om er själva. Förstår ni? Det är att sjunka lågt. Jag tycker inte man ska göra det. Man ska inte behöva sjunka lågt. Utan nu säger jag så här: här har ni chansen. Vill ni ha chansen? Det är frågan det. Alla jag känner vill ha den. Alla jag känner, tror jag, kommentaren också, faktiskt. För det är så klockrent här. Ni trycker på den gröna rutan där det står klicka här för mer information och för att ladda ner dokumenten. Nu klickar jag där. Får se vad som händer. Ja. Då står det så här: hjälp oss registrera knapptryckan innan 28 februari. Skriv under blanketten själv och samla gärna några till att skriva under. Ju fler desto bättre. Glöm inte att de sista fyra siffrorna i personnumret också så måste vara med. Och orten. Alltså man får inte glömma ort och man får inte glömma de sista numren i personnumret. Va? Det är viktigt det där. Skicka därefter in blanketterna med vanlig brevpost till vår aktionsgrupp. Och adressen står där: Bo Jonsson, Solhemsvägen 23, 137 40 Västerhaninge. Det är ganska enkelt. Det går inte att göra så mycket enklare än det. Och under då det här så står det faktiskt så här: ladda ner blankett för knapptryckarna. Och när jag klickar på den, då kommer jag direkt till blanketten. Och den skriver ni ut på en skrivare. Har ni ingen skrivare så går ni hem till en kompis och skriver ut den. Har inte han en skrivare så går ni till Mediamarkt eller någon annan sån här affär som har skrivare och säger: gud, jag skulle vilja se ett utskriftsprov. Jag har med mig en fil här. Skulle du kunna skriva ut den för att se hur den ser ut? Och så skriver de ut den och sen tackar du för hjälpen. Ger dem en tia så de kan köpa en glass. Och så går du hem, skriver under. Ta ett frimärke. Stoppa detta i ett kuvert och sen skickar ni till Bosse. Det håller inte att ni bara skriver personnumret. Det måste vara orten och det måste vara datum och det måste vara namnteckning. Alltså alla de fälten som är där, det är inte så många. Och tittar ni längre ner på samma sida där det här ladda ner blankett för knapptryckarna står, då står det så här: fyll i datum, och så har vi gjort ett exempel då. Fyll i förnamn och efternamn. Så har vi gjort ett exempel. Och kolla, där står ju jag. Titta, det är jag som är exemplet. Då är frågan, är jag ett gott exempel? Jag vet inte. Det får ni avgöra. Skriv ort Stockholm. Eller om ni bor i Skövde. Skriv nu inte Stockholm allihopa. Skriv nu inte allihopa Ulf Bejerstrand. För det blir väldigt konstigt, va?
Och skriver inte det datumet heller, för det är fel datum. Ni skriver det datumet som är. Och ni kan lägga till alltså 20 framför. Så ni skriver 2021 punkt till exempel 10.23. För jag vet att staten gör ju allt för att vi ska bli fel. Inte medvetet, utifrån de inte riktigt förstår bättre, måste jag faktiskt säga. Jag tror inte det är så medvetet i många lägen. Medvetenheten sitter högre upp än staten, brukar jag tänka och säga och tro och vilja förmedla. Och under det så skriver ni personnummer och inte XXXXX, utan ni skriver ett personnummer och det är ju först 6 siffror plus då 4 till. Så är det. Och det skickar ni, där står det mejla till Bo Jonsson. Det är ju en groda som är helt fel. Man kan ju inte mejla till Bo Jonsson, det är jättefel. Det ska stå skicka, sänd till Bo Jonsson i ett kuvert med ett frimärke på. Så det kommer till honom. Alltså inte nummer 5 där, mejla till Bo Jonsson. Utan skriv ut, lägg i kuvert. Nej, jag tar i ordningen. Skriv ut, skriv under, skicka iväg med kuvert och ett frimärke på. Så det kommer till Bosse. Då är vi hemma. Vi kan vara hemma redan imorgon. Vi fick ett parti som sa nej, vi vill inte vara med i det här Folkets röst. Det är ett parti som har en jättestor agenda, kan jag säga. De har hur många frågor som helst och de vill helst sitta i riksdagen allihopa och regeringen. Och sen vill alla bli statsministrar och så fortsätter det. Så blir det ytterligare ett korrupt parti i slutändan. Men de sa det, de garvade när jag sa att vi kommer få 1500 som skriver under ganska lätt. Då sa de nej, det går inte. Vi höll på hur länge som helst. Men jag sa nej, det går jättefort. Och nu är det upp till er om ni vill att det partiet, och jag ska inte namnge dem. För de är ett rätt stort parti faktiskt utanför. Jag ska inte namnge dem, men jag kan säga jag vill inte att de ska få rätt. Jag vill inte att de ska sitta där med facit i handen sen och garva och tycka ja, vi sa ju det, det gick ju inte det där. Ingen som vill bestämma själv i den här världen, utan nej, rösta på oss istället så kommer vi in och så blir vi nya statsministrar och så ser vi till så att folkets röst aldrig kommer att bli bra och legitimt. Nu säger Eddie Andersson, mycket bra begåvad kille. Han skriver så här. Du måste skriva ut blanketten och skicka in den till Bosse. Att bli medlem på sidan har ingen betydelse för detta. Nej, det är sant. Du kan bli medlem på sidan också. Vi har inget bankkonto än. Vi får antagligen på fredag, som det ser ut nu. Och det verkar bli Nordea som blir banken. Så att, som sagt då, vad ska man göra? Det är som det är. Vi kommer ha ett konto där så att man kan bli medlem. Så att ni som skriver in er på sidan, och det är också ett bra grej att göra faktiskt, under den här medlems, bli medlem står det där, en flik, va? Och där kan ni fylla i namn och adress och personnummer och hela grejen, va? Och de tas hand om väldigt seriöst. Så ni behöver inte vara rädda för att det kommer ut, för det gör det inte. Så är det med det. Men när ni blir medlemmar då, så har ni egentligen inte förbundit er till någonting heller, utan sen kommer vi att skicka ut ett mejl till alla er där ni kan bestämma om ni kommer vilja betala in medlemsavgiften eller inte. De pengarna som kommer in då, och det kan bli rätt mycket pengar ska ni veta, det kommer enbart gå till reklam. Bara reklam. Vi har inga andra kostnader. Det mesta andra täcker vi in med att sälja tröjor och sånt. Så allt ni skänker, det kommer att gå till bussreklam, sorgligt nog Facebookreklam, men den är väldigt effektiv, speciellt för alla över 40. Sen ska vi se om vi kan göra lite reklam på de andra sajterna också. Men vi måste nå så många som möjligt. Vi kan inte tänka så, vad ska man säga, så militäriskt att Facebook inte är bra. Jo, kan man nog säga att i vårt fall har det varit väldigt bra. Facebook har hjälpt oss att bli till. Utan Facebook hade knapptryckarna inte funnits idag. Nu säger inte jag att Facebook är bra. Tanken med Facebook i grunden är säkert väldigt dålig. Men den har hjälpt oss fram. Så det måste vi ta vara på. Nu har vi en hemsida, så nu behöver vi inte Facebook på samma sätt. Men vi behöver sprida budskapet. Så därför kommer vi annonsera där. Då vet ni det. Ni som tror att vi inte förstår. Men det gör vi. Förstår ni vad ni tror? I många lägen. Det här skulle bli en sändning på 5 minuter, tänkte jag. Men det är inte så lätt att förklara. Det är inte så lätt att förklara någonting som är så viktigt.
på 5 minuter. Jag känner att man behöver ha det här snacket. Man behöver ha den här tillförliten så att ni förstår att vi leker inte. Vi skojar inte. Det är inga här, ingenting. Det här är inte på, det är inte på skoj. Vi har inte gjort det här partiet för att själva sitta i riksdagen. Jag vill inte sitta i riksdagen. Jag har varit i kommunen i 4 år. Då är det värsta jag har varit med om. Och jag ser det som att om vi får folk att ställa upp nu till riksdagen, och det får vi, så ska det vara charmerande människor. Folk som kan svara de här grabbarna som sitter där inne nu. Svar på tal med ett leende och säga det att folkets röst tycker så här. Och den kommer enbart bestå av det som den här röstgeneratorn kommer att visa. Vi kommer nämligen ta upp samma frågor i våran röstgenerator som ligger till beslut i riksdagen. Och se vad folket tycker, vad ni tycker. Och det är det vi kommer säga i riksdagen. Vi har inga personliga åsikter alls i riksdagen. De får vi ha hemma. Det är det som är grejen. Det är det som är folkets röst. Hur kan Stefan Löfven eller Ulf Kristerssons röst vara folkets röst? Det kan ju bara vara deras röst eller maximalt partiets röst. Maximalt. Men även inom partiet är det ju olika röster. Rosernas krig i sossarnas värld, det är ju ganska uppenbart att det finns fortfarande. Det finns sossar som är fantastiska. Och så finns sossar som är helt galna. Och det finns moderater som är bra och dåliga. Det finns sverigedemokrater som är fantastiska. Och sverigedemokrater som är helt under isen. Det är samma system. Det måste alla förstå. Alla de här partierna som jag räknade upp och alla de däremellan, de jobbar under samma system. Det är inte så att de är särskilda på något sätt och den ena är bättre än den andra. Ja, det handlar om att alla är dåliga, men en del är lite bättre än dåligt. En del är lite bättre. Inte mycket, men lite bättre. Men du och din magkänsla, den kan ju alltså styra världen i framtiden, i varje fall Sverige. Och det är inte bara så att det är Sverige det kan styra. Tänk ett steg till. Om vi får till det i Sverige, så att folket bestämmer de stora, viktiga frågorna. Och sen har man en administration sen som utför dem. Och de enklare frågorna måste man kunna lägga på det personliga ansvaret på olika administrationer. Så kallade myndigheter, men väldigt, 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 väldigt genomgångna myndigheter. Så att de fungerar. Och inte bara hela tiden skrämmer folk. Och emot folk. För det kan man ju säga. Det är många myndigheter som inte förstår sitt ansvar. Socialstyrelsen till exempel, eller Socialdepartementet. Är de till för oss? Varför finns då den här grejen att man ska tro på en konsult som aldrig har träffat dig eller mig eller någon annan? När han säger nej, du ska jobba fast din doktor säger, din läkare säger att nej, du har cancer och du har en djup depression och din kropp har ballat ur helt och hållet. Då sitter en konsult där i 20-årsåldern, 25 kanske, 30 max. Och säger, nej, du ska ut i arbetslivet. Vill vi ha det så? Är det myndigheter som fungerar? Är det det? Är det så? Det tycker inte jag. Inte alls. Nu kan vi ändra på det. Jag vet inte om jag vill göra den här sändningen så mycket längre. Den har hållit på 34 minuter och 49 sekunder. Jag tycker inte den här sändningen skulle behöva finnas överhuvudtaget. Egentligen skulle det inte behöva finnas. Vi har sänt så mycket, jag har pratat så mycket om det här. Så egentligen borde allting funka av sig självt. Men jag vet hur svårt det är. Jag är likadan själv. Man skjuter gärna upp till dagen efter. Man lägger på en liten hög, man gör någonting. Men jag har förändrat mig. Jag lägger inte på hög längre. Mitt skrivbord är rent. Det är på grund av att jag gör saker direkt. Det är som den här sändningen. Det finns ingen manus här. Det skulle ha tagit en vecka. Det är bara att köra. Skjuta från höften och hårt. Vi ska in i riksdagen. De här siffrorna som är viktiga för oss är 1500 siffror. Så 1500 siffror. Det är helt fel. 1500 namnunderskrifter. Det är den första siffran. Sen när jag fått det, då är det 240 000 människor som är viktiga. Men det låter bättre när man säger 4%. Det är samma sak. 4%, det är nästa siffra. Vi vill in i riksdagen. Nästa procent, som nästa siffra, och det är också procent, det är 51%.
Jag vill att vi ska bli majoritet i slutändan. Jag vill det. Och det är inte för att jag ska vara statsminister, för det ska jag absolut inte vara. Det sista jag vill vara i det här livet, kan jag säga. Vi ska sätta dit någon som är väldigt, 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 väldigt karismatisk. Någon som kan svara på tal. Han behöver inte kunna allting, det är ingen som kan allting. Tror ni verkligen att riksdagsgubbarna kan någonting överhuvudtaget? Jag kan säga, jag har snackat med så mycket folk från Rosenbad i alla möjliga ställningar. Och kunskapen, den är så låg. Den är så låg. Jag vet att det finns de som säger, hur kan du avgöra det, Uffe? Jo, det kan jag. Jag är allmänbildad. Du behöver inte vara mycket mer än allmänbildad för att förstå. Så nu är frågan här. Jag tar en snabb genomgång till nu. Vi klickar på den länken som är på den här sändningen. Längst ner i texten på den här sändningen. Alltså texten som ligger som ingress, heter väl, tror jag. Jag gick inte plugget så ofta. Min utbildning började efter att skolan slutade. Det är en väldigt bra väg att gå, kan jag säga. Första sidan. Vi är folkets röst, står det. Direktdemokrati är den sanna demokratin, står det. Framåt och bakåt är en skylt. Och sen under det så kommer det: hjälp oss registrera knapptryckarna och folkets röst innan 28 februari. Tryck på den gröna knappen som är där. Eller gröna lilla fältet där det står klicka här för mer information, står det. Klickar ni där så kommer det en ny sida. Hjälp oss att registrera knapptryckarna innan 28 februari 2022, står det där. Ganska enkelt. Det står Bosse Jonsson, Solheimsvägen i Västerhaninge. Adressen står där. Det är enkelt. Ni trycker på den här ladda ner blankett för knapptryckarna. Och den skriver ni ut. Det är tre sidor och det är sida två som är viktig. Det är där blanketten ligger. Det är bara där. Scrollar ni längre ner på sidan här nu. Där står det fyll i datum. Och då gör ni det. Skriv gärna 2021. Punkt. Då, månaden som är nu. Det är alltså idag är det 11. Och så punkt 09. Så 2021. Punkt 11. Punkt 09. Enkelt, va? Så fyller ni för- och efternamn, står det här. Men det är lite grann felformulerat det där. För det är inte för- och efternamn ni ska fylla i på det sättet som står där. Det är namnteckningen som de vill ha. Tänk på det. Vi ska göra om det där. Om du hör det här nu, Jannike, snälla, gör om det. För det är fel. Fyll i förnamn och efternamn ska ni så inte göra. Ni ska skriva namnteckningen där. Sen står det skriv i ort. Det är rätt. Ni ska inte skriva Stockholm allihopa. Ni skriver den orten där ni kommer ifrån. Där ni är mantalsskrivna. Folkbokförda, det står det. Jag är folkbokförd i kommun, står det. Och så fyller ni den kommunen som ni är folkbokförda i. Sen står det, fyll i ert fullständiga personnummer. Och det är 6 siffror plus 4. Precis som det är där. Men sen står det en liten groda till där. Som inte ska stå där. Och det ska vi ändra på idag, hoppas jag. Det står mejla till Bo Jonsson, Solheimsvägen 23 i Västerhaninge. Det ska ni inte göra. Ni ska skicka det per brev. Det är jätteviktigt. Och ni får inte fylla i andras namn och telefonnummer och allt det där, vad det heter. Fast telefonnummer var väl kanske inte med där. Men inte andras namn. Och inte andras personnummer. Ni får inte skriva under för andra, helt enkelt. Utan namnteckningen måste vara original och med bläckpenna och inte med blyertspenna. Så bläckpenna fyller ni i den här blanketten. Och ta nu inte och fyll i bara en gubbe eller gumma där, utan gå runt bland vänner och bekanta. Tvinga era ungar att fylla i det där. Det är ju deras framtid det handlar om, va? Eller hur? Så jag tycker verkligen att ni ska kämpa på lite grann. Om alla kunde få en 5-6 stycken namn där, så är vi tacksamma. Ju fler, ju bättre, va? Sen lägger ni ett kuvert, det är viktigt, i ett kuvert. Sätt på ett frimärke. Skriv Bo Jonsson, Solheimsvägen 23 på kuvertet, 137 40 Västerhaninge. Och sen går ni till brevlådan och lägger på det. Och det gör ni idag. Hinner ni inte idag, så gör det imorgon. Men ni gör det idag. Snälla, jag ber er. Och det är skämmigt att jag sitter här och ber. Jag trivs inte alls med den uppgiften, alltså. Jag vill verkligen att ni förstår själva att det här är för er skull. Det är inte för min skull. Jag tjänar inga pengar på det här. Jag vill inte ens vara med i riksdagen. Eller sitta i någon regering någonstans. Jag kan vara en coach. Det är bra.
Sen får folket avgöra. Vill ni att jag sitter där uppe eller där inne, så visst. Då ställer jag upp. Det gör jag. Absolut. Men jag kommer inte att tränga mig på något sätt och vis. Jag vill att medlemmarna, som ni som blir medlemmar här, ni kan rösta. Vi kommer att sätta upp en jäkla massa namn där. Och ni kan också lägga till namn. Så att om det är några som tycker verkligen att en viss gubbe ska vara med på det här, alltså det här tåget. Att han är väldigt karismatisk och väldigt duktig på att snacka för sig och ta för sig. Då kommer vi ha auditions. Precis som man gör i artistvärlden. Man gör en audition för att se vem som klarar av jobbet. Vi kommer inte bara att ta några som sitter med i partiet eller bara för att jag och Rita och Bosse och Emil och sådär, Jannica. Bara för vi är med i den här ledargruppen just nu. Va? Det är inget som säger att vi ska sitta där inne. Snarare tvärtom. Jag tror inte någon av oss egentligen vill sitta där. Vi måste ha karismatiska människor i första hand. Sådana som kan svara på tal. För det är mycket spel för galleriet där inne. Det handlar inte om att de styr på något snyggt sätt. Det är ett spel för galleriet, säga rätt saker på rätt ställe. Va? Och vi ska inte vara sämre, vi ska vara bäst. Därför ska vi ha de bästa människorna på den här valsedeln. Och då menar jag inte med bästa människor som att de ska vara bättre än andra människor. Men de ska vara mer karismatiska och kunna ta för sig i en dialog i riksdagen som ofta är direkt sänd i tv. Det får inte vara någon som står så osäker ut eller säger massor med grodor hela tiden. För att i riksdagen ska han eller hon bara representera den här röstmaskinen som vi har. Det ska inte vara något annat. Inga egna åsikter. Och säg nu inte att det är dåligt. Snälla, gör inte det. För att då faller ju alltihop. Det är ju röstmaskinen utanför riksdagen som ni röstar i. Det är ju de ja eller nej eller kanske, vad vet jag. Det är ju de som ska gälla i riksdagen. För knapptryckarna och folkets röst. Högst upp på den där blanketten som ni skriver ut är det viktigt, viktigt, viktigt att ni bara skriver knapptryckarna. Vi samlar först in 1500 knapptryckarnamn. När det är gjort så ska vi samla in 1500 folkets röst också. Vi måste bara få igenom det namnet. Men 1500 knapptryckarnamn. Gör nu det. Nu har jag pratat nog om det här. Nästa sändning blir kortare. Jag kommer göra fler såna här sändningar om det här. Tills vi har nått upp till 1500. Då slipper ni mig i rutan på det här sättet. Då ska jag ringa myndigheter istället igen. Det är ett bra jobb. Tro mig. Obetalt men bra. Är det någon som har en fråga nu innan vi lägger på här som det heter? Ska vi se här. Mikael Fågelberg är rolig. Det är bra. Jag gillar humor. Du är bra. Här står det Miriam Diba. Hon skriver här. Skicka dig i veckan, Uffe. Det är bra. Det är bra. Gör nu det också. Missa inte det, snälla. Jag ber dig. Kom ihåg att det är ett löfte. Bryter man löften så kan man få en grön tunga. Tänk på det. Det är inte bra. Här står det så här, Eddie Andersson skriver så här, skicka gärna två papper, en till knapptryckarna och en till folkets röst. Ja, jo, det kan man göra också om man vill. Det kostar ju ingenting extra att lägga ett papper i, för vi kanske får namnet folkets röst. Men får vi inte det, då måste vi göra om den processen, va? Men det borde inte ta, det borde inte vara speciellt svårt. För jag menar, vi är så många. Vi är så många som gillar det här. Så det är upp till oss hur slöja vi ska vara. Ska vi vara så här superslöja, ja, då händer ju ingenting, va? Ta en banan och kolla på Aktuellt istället. Visst. Ja, vad händer då? Jo, du kommer sitta och svära den 11 september 2022. Och tänka, vad fan gjorde jag så där för? Varför fyllde jag inte i det där för i tid? Varför gjorde jag inte det för? Efterklokhet är den dummaste, jobbigaste klokheten som finns. Tro mig, jag har varit efterklok på en jäkla massa grejer i livet. Jag har verkligen gjort bort mig några gånger när man var yngre. Det kan jag ju säga. Så det stod härligt till och med. Ska vi säga, här står någon, Jeanette Olofsson säger, undrar fortfarande om det går framåt med de andra partierna eller hakar de inte på bussen? Ja, jo, ja då, det kan jag säga. Enhet och Direktdemokraterna är, de är nog på. Men det finns stridigheter i båda partierna.
det finns krafter i partierna som säger att vi ska ta med alla möjliga partier i den här folkets röst. Men det säger jag nej till. Då är inte vi med. För om man är ett parti som har en agenda, det kan vara vilken agenda som helst, då är det helt fel. De vill ju in i det gamla systemet och verka i det gamla systemet. Det vill inte vi. Vi vill ha ett nytt system i Sverige. Vi vill inte att folk ska bli korrumperade och mutade och jävliga. Vi vill inte att det ska inte ske. Det är inget bra. Så att det finns en kraft i båda partierna som säger att vi ska ha med partier med agender, som det heter. Det ska vi inte ha. Inte knapptryckarna. Då får man rösta på något annat parti. Det är det som står i vår grundgrej. Att vi har en enda fråga och det ska in. Då är det att vi ska ta in folkomröstningar i alla viktiga frågor. Och de ska vara bindande och inte rådande. Så enkelt är det. Josefin Beko står här. Kommer göra mitt bästa för att samla underskrifter. Tänkas. Josefin Beko, vem kan det vara? En sån söt tjej. Det måste vara min dotter. Och det är det också. Vad glad blir. Ska vi se här. Carina Persson, bra skriver hon där. Ja, det är bra. Jeanette Olofsson, massa med händer upp. Ja, det är bra. Folk är skeptiska, säger Carina. Ja, de är rädda. Många är rädda. Det märkte jag när vi var på Medborgarplatsen och skulle få folk att skriva under. Först när vi satte på bra musik. Toto var det. Africa och Hold the Line. Och bra låtar. Lite Beatles var det också. Då börjar folk dansa på Medborgarplatsen. Det ligger ute, vi har ju det filmat och allting. Det är lite kul. Och så fick de bulle och så fick de kaffe. Och då blev de glada. Och då skrev de under och tyckte att det är helt rätt. Så här ska det vara. Men när man bara gick fram till någon och konfronterade honom och sa så här. Är du vuxen? Ja. Är du myndig? Ja. Är du röstberättigad? Ja. Varför skänker du bort din röst en gång var fjärde år till någon annan? Du stoppar ner den i en låda. Sen försvinner din röst. Det är där du har. Du har rösten i din hand. Här har du din röst. Liksom. Jag skulle visa här med papper. Här, kolla här. Här har du din röst. Så säger vi. Och så stoppar du ner din låda sen. Sen får du aldrig se den igen. Där försvann din röst. Stoppar du ner våran röstsedel i lådan. Då försvinner inte din röst. Då är den där i 4 år. Förstår du det? Om du inte förstår det så måste du sluta att knapra Valium eller sluta att dricka sprit i mängd. Det är någonting som är fel om du inte förstår det. Och det hoppas jag att du förstår. Förstår du inte att du ger bort din röst när du stoppar ner din låda? Den göms där i 4 år. Stoppar du ner folkets röst eller knapptryckarna? Det beror på vem det är som vi kommer gå till val på. Men något av de två namnen kommer det vara. Då har du röstat på dig själv. Och tycker inte det är bra? Say no more. Då ska vi se här. Här skriver Maria Wennerbäck. Man binder inte upp sig för någonting. Ger bara människan en möjlighet till ett bra alternativ i valet. Exakt. Ni binder inte upp er för någonting. När ni skriver under här så binder ni alltså inte upp er för någonting. Ni kan till och med vara sossar eller moderater eller sverigedemokrater. Ni kan vara det och skriva under ändå för att ni tycker att det är bra att det här finns med som ett valalternativ. Ni behöver alltså inte vara med rent mentalt på allting som knapptryckarna står för. Vilket är bara en sak. Folkomröstningar i alla stora frågor. Det är det enda vi har. Knapptryckarna är varken för eller mot kärnkraft. Vi är varken för eller mot snabbtåg till Göteborg. Vi är varken för eller mot Försäkringskassan som den är idag. Jag personligen är emot det som är idag när det gäller Försäkringskassan. Så jag kommer rösta på att läkaren bestämmer. Absolut inte Försäkringskassan. Det är vad jag själv kommer rösta. Men om du röstar på något annat, då är det ditt val. Och det är helt okej. Okay. Och vill majoriteten av folket att ska vara konsulter på Försäkringskassan som röstar, eller röstar gör de inte heller, jag vet inte vad de gör faktiskt, plockar ut lön för att sitta och stoppa folk som är sjuka från att få vara hemma. Ja, då får det bli så då. För jag tror ju på att svenska folket är klokare än vad Bert Karlsson tycker att de är. Förut var Bert Karlsson en väldigt klok man. Varför måste personnumret vara med
när man blir medlem. Ja, för annars får man inte bli medlem. Det är så lagen fungerar. Och vi kan inte ändra på lagen. Det kanske vi kan ändra på den dagen som vi kommer in. Vem vet? Vi kanske kan göra en omröstning på det. Nu är det inte så farligt. Personnummer, den som är rädd för att lämna ut sitt personnummer till en sån här grej som knapptryckarna, den borde väl inte ha någonting på sig någonstans egentligen, för att ni ska veta det att de vet vilka vi är. De vet vad vi gör, de vet vad vi heter, de vet vad vi äter. Logaritmerna på nätet är så starka. De vet allt om dig. Så om du lämnar ditt personnummer till det som kan rädda dig, det är lite grann som att vad ska man säga? Om du brinner i huset och du är allergisk mot våren, stanna inte kvar i huset och brinn upp. Spring ut och låt allergin slå till. Det är mitt råd. Så var inte rädd för att lämna personnumret i det här läget. Vi vill inte dig något illa. Vi måste bara följa den här lagen som finns, för annars kommer vi inte komma in i riksdagen. Så enkelt är det. Jag skiter faktiskt i de första siffrorna också. Om du är 80 år eller om du är 8 år. För mig är ålder bara en siffra, det är ju så. Även om min ålder är ganska hög. Men det är fortfarande en siffra. Så är det. Man är inte äldre än vad man gör sig. Och de sista 4 siffrorna, ja, vad är det? Vad gör det? De fyller i överallt ändå. Ska vi se här. Magnus Svärd är en fantastisk kille. Han och jag kommer att snacka i en direktsändning snart. Han har lagt ut länken också där. Det senaste jag ser där i hans inlägg där. Där ligger länken för att ta ner den här blanketten. Ska vi se. Ska vi se här, om jag hittar mer här. Här står det så här. Sitt ska det stå, inte ditt. Jag vet inte hur du menar, Carina Persson, riktigt. Men du menar väl någonting som är bra säkert. Det står fel någonstans på sidan. Tänk inte på det. Språket på sidan har inte riktigt behandlats efter de regler och förordningar som finns i Sveriges rikets lagbok. Men ordbok kan man säga, inte lagbok, ordbok. Ordbok. Ordbok, så svårt namn att säga. Ordbok. Sidan har vi slängt ihop så gott vi bara kan ideellt. Och Jannike är mästare på att fixa allting snabbt och smidigt. Så hon kommer fixa till de här små felen som ligger just nu. Som där står att mejla till Bosse, det ska man inte alls göra. Ni får inte mejla in den här blanketten. Den ska skickas in alltså. Nu har jag hållit på nästan en timme. Och jag som bara skulle hålla på en liten stund. Nu är det inte några fler frågor här. Personnummer är ingen fara, skriver då Mikael Fogelberg. Det räcker med att gå in på miljontals med uppgifter med namn, personnummer, adress. Ja, just det. Ja, det finns massor med ställen där man hittar folks personnummer på en sekund. Så tänk inte på att, var inte så rädda så ni tänker att jag kan inte fylla i de sista 4 siffrorna så jag kan inte vara med. Det är som att stanna kvar i det brinnande huset. Varför man är allergisk mot våren som är utanför. Som är räddningen. Ska vi se här om det är någon mer här. Någon frågar. Jag hittar ingen blankett, säger Tossi Tossi. Ja, hör du. Det där känns lite oroväckande. Det där måste du nästan ta och snacka med din granne om. Om du inte hittar blanketten. Om du går in på knapptryckarna.se. Och så går du ner där, som jag har sagt nu 3 gånger i den här sändningen tror jag. Så går du ner på framsidan, en bit ner. Så kommer en grön knapp, knapp är det inte kanske, men ett grönt fält längre ner. Under hjälp oss registrera knapptryckarna. Ta nu och tryck på den, det gröna fältet där. Det är en länk liksom. Då kommer du in på en ny sida. Och där är också en grön knapp där nere där det står ladda ner blanketten för knapptryckarna. Trycker du på den, då kommer du till valmyndighetens lilla ställe där de har alla blanketterna. Och då är det bara för dig att skriva ut alla 3 eller 2 andra räcker. Det är 3 sidor, det är den andra sidan som är blanketten. Skriv ut den, skriv under, glöm inte att du måste skriva in alla de grejerna. Be din vän, din kompis, din granne, din mamma, ditt barn, vem som helst. Skriv under. Så samla några stycken. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Samla 10. Då är vi hemma i Monbitti. Så kan vi ägna oss åt annat på de här sändningarna. Till exempel ringa till myndigheter. Jag lovar, när vi får in de här 1500 underskrifterna. Då ska jag sätta mig och ringa till myndigheter minst 3 gånger i veckan. Och ta fram sådana grejer som ni aldrig kunde ana. Skulle vara så som det är.
För det är verkligen skrämsel. Det är skrämsel när man ringer in. Jag kan säga, jag funderar ibland på att ta på mig en hjälm när jag ringer in. För jag blir lite grann rädd när man pratar med dem. Och det är inte för att de är dumma i huvudet eller elaka eller så, utan det funkar så dåligt. Systemet är värdelöst. Det har varit väldigt länge, men det är inte samma sak som en garanti att det är bra. Så är det faktiskt. Vi har haft ett väldigt dåligt system väldigt länge. Och det är dags att ändra på det nu. Och det är upp till dig. Det är inte upp till mig. Jag har gjort vad jag kan. Jag gör det varje dag. Och vi är fler som gör det varje dag. Vi gör vad vi kan. Vi kämpar på allt vad vi orkar. Men det är upp till dig nu. Skriv ut denna blankett. Fyll i denna blankett. Skicka nu denna blankett till Bosse Jonsson. Adressen står på hemsidan, på framsidan. Jag kan inte göra det mer tydligt än så här, tror jag. Jag har tjatat om det i 57 minuter. Då ska vi ta och avsluta den här lilla snabbsändningen som det skulle vara. Skulle vara på 5 minuter någonting. Men det blev ju inte så. Nej, nu ska vi avsluta den här snabbsändningen med att spela samma låt som jag spelade i början. Varför jag spelade den låten? Den heter Mighty Man. Det är för att den betyder en del för mig. Den ingår på en kassett som vi gjorde på 70-talet. Det är nämligen så att en god vän till mig, det var han som gjorde att jag började spela gitarr och sjunga och fixa och dona och greja, bas och så. Ronny Olsson hette han, bodde i Kalmar. Han var en fantastisk musiker. Men han fick ju en väldigt tung variant av sockersjuka och skötte kanske inte det helt perfekt. Han var naiv, liksom jag och alla andra, vi som äter skitmat. Och tänker, vi tar det sen om vi får cancer. Nej, han blev sockersjuk av allt elände han tryckte i sig. Eller av naturen, vem vet. Men han fick det. Och det var väldigt brutal sockersjuka. Så att vi gjorde en kassett för att sälja. Som hette Hjälp bara. Hette Hjälp Ronny Olsson. Och vi fick ihop så mycket pengar så han kunde åka till Amerika. Florida tror jag till och med det var. Operera ögonen för att han höll på att bli blind på grund av sockersjukan. Men det hjälpte tyvärr inte. Han började se igen, men kroppen gick sönder mer och mer och mer och mer. Visst är det sjukt att vi får sälja grejer som vi blir sjuka av, som vi sedan äter. Är inte det konstigt? Är det som det samma människor som äger banker och krigsindustri och matindustri och Big Pharma, så kan man ju undra om inte allting hänger ihop, va? Men det kan man ju råda bot på. Folkomröstningar. Så nu kommer den låten som heter Mighty Man. Jag kommer spela fler från den tejpen sen. De är inte speciellt bra inspelade. De är inspelade på Radio Kalmar under väldigt bristfälliga former. Det fanns bara en tvåkanalig Revox-bandspelare och en mixer på 8 kanaler, tror jag. Så allting fick bli direkt inspelat och orepeterat. Det var polare som lirade. Inga proffs direkt. En del är skitduktiga ändå, trots det. Så det låter bra. Men på vissa låtar hade vi till exempel inga trummor. Där vi ingen trummis. Då hade vi en trummaskin som kostade 320 spänn hos Rylander. Då hade vi den trummaskinen som trummade. Så att man får inte ta det här som att det här är en studioinspelning för 11 miljarders miljoner i Hollywood. Det här är inspelat i Radio Kalmar för en herrans massa år sedan. Av glada polare till Ronny Olsson. Men jag skriver text och musik och det blev som det blev. Så att jag är stolt ändå. Nu slänger jag på den här bilden så jag tackar för mig. Och jag hoppas att ni nu skriver ut, skriv på och skicka in till Bosse per kuvert. Gör det. Tack för mig då.